så säger vi glad påsk, glad påsk, tack detsamma, glad påsk. Och så äter vi mycket. Ja, hej! Idag börjar påsken. Idag är det onsdag som heter Ask onsdag. Imorgon är det torsdag, skärtorsdag. Och så är det fredag, långfredag. Så kommer påskafton, påskdagen och annandag påsk. Påsk firar vi med många fjädrar och många, många ägg med godis. Ida, ska jag visa ägget? Ska jag visa godis? Kan man äta mycket då? Och vi, varför vi firar påsk? Det gör vi för att vi tror att Jesus hängdes på korset och dog. Han är död. Och sen så vaknar han igen. Jag vet inte, men det kanske var så. Och vi, när vi träffar varandra nu så säger vi glad påsk, glad påsk, tack detsamma, glad påsk. Och så äter vi mycket godis och mat. Ja, det var allt om påsken. Tack, hej då.